Vi ska köra, eller rätt sagt, hej och välkomna till VSK Spelar. Vi ska fortsätta lite med PS1-trenden, för jag köpte på mig en massa skräpspel på PS1. Ja, och han har då alltså ett inplastat spel här som är dagens spel. Ni som ser namnet på videon vet ju redan vad spelet heter, så jag vet inte varför vi låtsas att vi ska... Nu gick det ner i värde från 20 kronor till 15. Jag investerade hela 20 kronor i... Har vi ett Mint Condition Sorcerer's Maze, heter det, va? Ja, och så slänger vi plasten dit bort. Ja, och alltså PS1-fodralen, de är så sköra. Ja, och sen den här lilla tunna, den lyckas att vika sig och trilla ut och ja, sen är den helt värdelös. Själva inlägget för framsidan. Ja. Ja, jag har inte mycket gott att säga om PS1-fodralen. Det är plast i alla fall, och det är alltid något. Sorcerer's Maze. Sorcerer's Maze. Det, Fredrik har valt ut det här från sortimentet av bajsspel som Lenny har handlat på sig för... Inte bara bajs vill jag faktiskt säga. För tuggummi-pengar. Men mycket medvetna inköp. Vad är det för något styrk för spel här? Kan Fredrik få spela till och med? Usch, nej. Jo. Jaha. Ja. Sätter vi Fredrik på spela? Du får gärna hoppa lite närmare så Okay. Så det är lite mysigt tillsammans. Luta mig tillbaka inför det här. Det är ju en fräsig, färgglad... Vågar man bara köra? Anskrämlig titelbild. Oj. Ansiktet också. Nej. Han såg förvånad ut. Vad tror du det fanns i ljuset? Jag vet inte. Jag har små pixlade figurer nästan. Jag väljer bana här. En fe och en katt. En katt. Ja, det ser ut som en katt. Och nu ska tyck start. Det var märkligt hur den här titelbilden hade liksom art som var nästan så här realistiskt ritad. Det är nog att du måste börja på ettan, alltså hur många banor du klarat. Jaha. Vad är det för typ? Just det. Har det någon form av... Arkanoid. Arkanoid, jaha ja. Det var jag absolut inte beredd på. Jag tittade ändå på framsidan. Jag ändå tittade på baksidan så såg jag något sånt. Men jag trodde att det skulle... Jag har en Arkanoid-klon helt i onödan. Jävlar vad snabb den är. Det här ska ändå vara en bra Arkanoid-klon alltså. En rolig. Nu, det är lite slowdowns här. Slowdowns för många en klon. Aning va? Men det är inte ett analogspakskompatibelt spel då? Det har vi provat ändå. Man måste aktivera den här... Eftersom vi kör med PS2-anktor så måste man aktivera den analog-knappen i så fall. Jaha. Hur gör man det? Du har en liten knapp där mitt emellan. Ja, man gör som att trycka på den. Ja, ja okej. Okay. Jag testar det. Okay. Om det inte funkar så ska du inte kunna trycka på någon knapp nu alls. Ja. Tryck start. Det visar inte. Nej, då verkar det inte funka med analog. Tyvärr. Ja. Har vi någon story i det här kanske? Ja, det hoppas jag inte, men antagligen som en fe och en katt och en trollkarl. Ja, men hur kommer fen och katten in i hela? Ja, det är Sabrina, nej! Det är en trollsexan Sabrina. Det är en trollkarl och sen är det två barn på omslaget på titelbilden. Och sen så helt plötsligt är det en katt och en fe. Då måste jag snott den där titelbilden från någonting helt orelaterat. Ja. Men blir det inte? Fast alla de här som man tar bort där, de blir ju ljud. Det visar ju ändå en handkontroll med analog spak så du både och pekar på den. Ja, men det är för en annan gång. Vi tar diskutera en annan gång. Men om du håller in i fyrkant så rör du dig långsammare. Vilken är fyrkant? Det är den, ja. Okej. Okay. Och håller du in cirkel så rör du dig snabbare. Det behövs absolut inte. Fint, det är rätt. Det kanske inte är ett av de bästa spelen jag har sett. Arkanoid i all ära, men... You are prison or rhythm. Prison or rhythm. Cool! Jag tycker fan det var ganska kul alltså ändå. Ja, det ska vara ett bra Arkanoid-spel faktiskt. Som sagt, en Arkanoid-klon. Ja. Det är lite så hemskt med alla färger på text och grejer överallt. Det var färgglatt. Så kan man också säga, istället för att få det låta hemskt. Hemskt och negativt och... Du är för mycket previous gen där, så du är inne på brown och green och... Ja, nej men... Nej! Jag fick in... Och nu kommer det så här...
power-ups. Nej! Det är då katten. Katten som... Ja, han håller i den här skivan som snurrar. Okej. Okay. Ja, det är svansen som viftar där nere. Ja, visst. Ja, så han går fram och tillbaka. Men vad är det han skjuter på? Och varför studsar det tillbaka på honom? Jag tror att det är en sköld som han håller. Ja, jo. Av något slag. Färglat. Så de har gjort någon form av action-äventyr och det hela. Ja. Men vad är och det han... Och sen får du lite mana också så att du kan kasta spel så... Hur då? Det ska du bara spela vanligt så blir det mer efterhand. Det var ingen notis alls om story i spelet. Nej, men vad synd. Det var inget på framsidan! Eller, jag vet inte vad den har med... Alltså, det framsidan! Det är något så här, det känns som Harry Potter eller jag vet, så här, jag har något äventyrlig. Det är en flicka som håller händerna vid ett ljus. Så har vi en trollkarl som håller händerna vid någon... Prisma. Alltså det är lite sådana som man skjuter sönder i, där ju. Ja. Och ingen alltså, killen står och rattar på vad som ser ut att vara en bandspelare eller en radioenhet av något slag. Ja. På baksidan står det ju bara så här. Enter the magical maze of the sorcerer. It's a truly magical quest for jewels in 10 different worlds. Sky, sea, mountain, river, forest and the castle all awaits you. Buy magical orbs and magical points, then discover the unusual powers to help you move up and defeat the bosses in each world. Jag vill ju komma till en boss ju. Ja, då får vi vänta länge. Take your journey alone or together with a friend. Sen 9-10 barn innan. 101 stages makes up the sorcerer's maze. Go against an opponent in battle mode. It's a great puzzle adventure. Ja! Man ska alltså kunna, cool! Man ska kunna spela två, står det. Ska vi prova att resetta och köra två? Nej, det var helt klart värt 20 kronor. Till höger, bakom de där påsarna, så har du en PS1-tankofon. Utvecklat av XS Games. Och det är baksidan här, text med fruktansvärda Photoshop-effekter på. jag kör lite. One or two player. Man kan köra battle mode. Jag vet inte hur bra den här funkar. Det bästa med framsidan är ändå att bilden är lite ihoptryckt. Så ja, den har inte rätt aspekt på det hela. Men alltså, det är Sorcerer's Mage som den här katten tar sig an. Men vad har då... är det pojken här och flickan som på något sätt blir fen och katten i den här världen? Antagligen, ja. Vi får ju sy ihop en story själva. Men ja, men det var det jag sa i början. Ja, okej. Okay, ja, jo. Ja, jag lyssnar inte alltid. De har även publicerat, XS Game har både tillverkat spelet och publicerat det. Det måste kännas så. Nej, men det, jag har väl inte direkt någonting att gnälla på. Det ser ut att vara en av de roligare Arkanoid-klonen. Har du spelat många? Jag har ändå spelat rätt många. Jag var väldigt förtjust i Arkanoid när jag var liten. Så jag kommer ihåg när jag fick Alloy till Game Boy. Mm. Och när det var lite nytt. Eller jag fick faktiskt, det var farsan som köpte till sig själv. Men jäklar vad jag blev besviken, för jag var ju van vid Arkanoid-serien till Commodore 64. Och så fanns det ett annat sånt, en Arkanoid-klon som jag inte kommer ihåg namnet på, som var riktigt action-inriktad med mycket power-ups och saker som hände. Ja, okej. Okay. Och ja, jag var ju van vid det, och så kommer Alloy som är så här extremt bare-boned Arkanoid-klon. Alltså det är bara brickor och långsam takt, ingenting annat. Jag var ju förbannad på spelet. Är det inga power-ups jag har kunnat? Eller är det cool! Inte Alloy? Nej, Alloy menar jag. Nej. Så det var nog en dag. Ska vi se om vi kan ha in två spelare för det? Ja. Jag vet inte om man kan pausa och resetta. Vi ska eller... se detta. End. Det är inte bra om vi startar om maskinen mitt i allt uppe. Det är en no signal. Eftersom det är PS1. Psst. Och där ser vi katten i bakgrunden och fen och ser lite mänsklig ut ändå. Och har vi bilden. Sen är det liksom sfärer runt där jag gör det power-up-grejerna. Ja, jag är med. Jag har höga sidan. Okej, vad gör man då? Jag vet inte. Man skjuter kanske. Ska man tävla om vem som får bort sitt fält först? Jag misstänker det. Jäklar, du fyller på massa saker där ju. Fyller på? Fyller på den där mätaren som är... Så är det nolla, så om man fyller upp så kanske det blir en siffra då, antar jag.
Det är magi. Magi? Ja, MP. Control ball. Åh jävlar, oh, i gatan, vad hände? Gör jag någon magi för dig? Ni kunde inte göra det tillsammans, själva äventyret, så det stod ju. Det stod på. Men så medan man tar sin power-up så stannar wow. Spelet upp med. Min sån paddle krympte för varje steg jag, eller boll jag träffade. Jag fattar ingenting. Men magierna man väljer. Jag tror de går mot varandra. Effekt på dig, ja. Det har. För jag gjorde någon barrier, jag vet inte, fick du någon barrier då? Ja, det fick jag faktiskt. Ja. Wahoo, shit, the fuck! Vad var det något? Jag vet inte. Och jävlar, ja, där kom snabbheten igen. Jävlar! Mätaren, vad händer? Jag hinner inte med något. Ja, vad gör ni? Det är bara flippa massa ny grejer och... Jävlar, jag fattar ingenting nu, men... Battle mode kanske inte är det bästa med det här spelet. Åh, jävlar! Nej, jag vet inte. Vem typ ligger bra till? Small! Jävlar vad liten min gubbe! Men plötsligt har du jättemycket prylar att välja mellan och... Paddle up. Så ja. Okej. Okay. 1-1. Kör vi färdigt när sen är det slut. Oh. Sen är det nästa spel. Eller nästa avsnitt rättare sagt som vi ska börja spela in. Men jag tycker det var trevligt och lätt. Värt 20 kronor jag investerade. Ja, för fasen. Och oöppnat. Vi hade ju... En gång i tiden var det oöppnat som allt annat. Men nu är det... Jag gillar inte inplastade spel. De ska ju spelas. Jag är lite rädd att det sjönk i värde där nu. Ja, det är, nu kan du inte sälja det för det är kanske... En femma? Tio. Du har tur. Ja, då får jag jäkla skriva rare med stora bokstäver framför spelet på att tradera. Ja. Ett måste. Ett givet måste. Det värsta är det folk gör det, så är det ett spel som har sålt i miljoner och miljoner. Liksom. Och nej, det är helt omöjligt att det där är rare. Ja, visst är det härligt när jag så... Jag tror att de kan ta värde. Ja, så! Ja, Lenny, där vann du. Jag är en vinnare. Winners don't och så vidare. Är ni nöjda? Eller nu ska Fredrik besegra dig när du inte är beredd. Nej, det här var VSK-spelar och... Sorcerer's Mace. Sorcerer's Mace till PlayStation. Mm. Köpte tydligen billigt överallt. Ja. Möjligtvis. Förutom där folk kanske har insett att det är bra, så de säljer vi jättebilligt. Hej hej! Ja.